was a liar. I gave into the fire. I know I should have fought it. At least I'm being honest. Feel like a failure, cause I know that I failed you. I should have done you better, cause you don't wanna lie. And I know, and I know, and I know she gives you everything, but boy, I couldn't give it to. Ska du bajsa? Hon ska bajsa. Hej allihopa och välkomna. Välkomna till en helgvlogg. Det var väldigt länge sedan och jag kände det är dags. Klockan är typ 20:02 så jag påbörjar vloggen ganska sent, men ja, jag har ändå inte gjort så mycket vettigt idag ändå. Jag typ sov till 11, gick till biblioteket och till affären och så har jag köpt en massa såna här. För jag har sålt en del kläder på Tradera, så jag måste verkligen skicka iväg dem nu. Så jag köpte en massa såna, eller massa, jag köpte 2 stycken. Och så postade jag ett som jag redan hade. Och sen gick jag till biblioteket och lämnade tillbaka en bok som var jätteförsenad. Och sen gick jag till affären som sagt, och så köpte jag en boost också. Intressant. Men ja, det är fredag idag och jag är ledig idag för jag har inte börjat skolan än, jag börjar på måndag. Och jag har varit sjuk nu denna veckan. Jag börjar äntligen känna mig som en människa igen. Min röst är ganska normal, lite snorig fortfarande men ingen feber i alla fall, så det är jätteskönt. Jag har inga speciellt roliga planer för denna helgen tyvärr, men det är väl bättre än ingenting tänker jag. Jag står nu och väntar på att Oskar ska komma och hämta mig nu. Han slutar jobba nu 20:02, så han kommer väl inom 10 minuter typ. Så hämtar han ut mig så ska vi sova hemma hos honom i natt. Ja, och vi ska väl inte göra något speciellt direkt, men ja, och imorgon måste jag hem och spela in videos. Inte för att jag måste, eller jag måste inte, men jag är väldigt sugen på att spela in videos, så jag måste spela in videos som kan komma upp i veckan. Så det ska jag göra imorgon tänkte jag. Och på söndag ska jag på kalas för Oskar, för han fyller år på söndag. Så ja, nu vet ni hela min livshistoria känns det som. Nu tror jag gumman har bajsat. Förlåt att jag stör dig. Ja. Nu så ska jag bara packa det sista inför att jag ska åka till Oskar, så vi hörs igen sen. Here he comes. Bitch. Han kör iväg från mig. Sluta. Bitch. Jag vloggar idag. Ja, jag ser det. Nej, jag gör en dokumentär. Jag tänkte driva med dig i vilket fall som. Vad sa du precis, Oskar? Att det är dåligt. Hon är så dålig. Ja. Det är alltså lördag nu och jag vloggade ingenting igår hos Oskar. Men vad gjorde vi, Oskar? Vi åt tacos. Kycklingtacos. Och så gjorde vi inget mer. Nej. Sen så typ bara chillade vi. Åt lite choklad och satt med datorn. Like a social couple. Ja. Ja, men så är det ibland. Jag vet att du gick och handla. Det gjorde vi också. Så förlåt, jag är jättedålig, men jag är inte inne i det här med att vlogga riktigt. Det var ett tag sedan nu. Men nu håller i alla fall Oskar på att skjutsa hem mig. Och jag ska spela in videos idag i mängder, tänkte jag. Riktig YouTube-dag. Ja, det snöar ute. Och det snöar ute.
Och du snurrar ut det. Du snurrar ut det. Säg någonting. Hej då. Hej då. Hej gumman. Ja, hej. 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 Är du hungrig? Ja. Ja. Så, nu är jag alltså hemma igen. Och som jag sa innan så ska jag sätta igång och spela in mängder med videos. Gud, det är ingen fokus. Ja, jag ska spela in en del videos idag. Så jag ska fixa i ordning mig. Jag är faktiskt rätt taggad på att sminka mig. Det var ett tag sedan, känns det som. Så, I'm gonna put some makeup on. Och sådär. Whoops. Dags att spela in en Get Ready With Me. Chit chat, Get Ready With Me. Gud vad blek jag ser ut. Ja, let's do this. Men här är väldigt, väldigt varmt. Oh. Så ja, nu ska jag spela in en Chit chat, Get Ready With Me tänkte jag. Så, ja, vi hörs igen sen. Så, nu har jag sminkat mig och även lockat håret lite grann. Och så här blir det, jag ska borsta ut det lite grann också. Och så satte jag upp håret så här och det blev rätt okej. Mitt hår är jättefettigt men jag tycker att jag lyckades dölja det rätt okej. Så nu ska jag sätta mig och spela in videos. Jag vet inte riktigt vad den första videon ska vara. Jag vill göra en Snapchat Q&A så jag tror att det blir det. Och sen så ska jag spela in 10 random fakta om mig, men jag har 3 fakta till att komma på så jag väntar lite med den tror jag. Men ja, nu ska jag bara fixa i ordning min setup där borta så sen ska jag börja filma så vi hörs igen sen. Nu har jag spelat in typ, vad blir det? 4 videos tror jag, 3 eller 4. Jag gjorde Chit Chat Get Ready With Me, jag gjorde 10 random fakta om mig, jag gjorde Snapchat Q&A och jag gjorde en annan video. Alltså shit, jag har gjort 4 videos idag. Fan vad jag är duktig. Och sen så gör jag en vlogg också. Så duktig. Men nu är klockan 3:30 och jag är väldigt, väldigt hungrig så jag ska faktiskt ta och göra lite pyttipanna nu. Så det får bli kvällsmaten. Jag vet att ni stör er jättemycket på att jag äter kvällsmat tidigt, men deal with it. Detta blir ju eftermiddagsmat. Och sen så om jag blir hungrig igen ikväll så får jag väl äta mackor då eller någonting. Så, let's see. Ja, jag ska göra lite pyttipanna som sagt med rödbetor och ketchup. Så det blir jättegott. Och så ska jag tvätta bort mitt smink. Så det är så det går till och sen så ska jag väl redigera en massa ikväll tänkte jag. Ja, nu ska jag sätta igång och laga mat. Not what I want anymore. Like you were fine this morning. Hej vänner, jag kände att det var dags för en liten uppdatering. Jag känner att jag är lite ringrostig när det gäller vloggandet. För återigen så var det ett tag sedan jag vloggade nu. Men ja, så får det vara ibland. Just nu så ligger jag och tittar på Eva och Adam. Väldigt roligt, underhållande, nostalgi på hög nivå.
Och sen så gjorde jag ett litet ryck innan. Alltså nu precis så fick jag ett ryck och dammsugade hela lägenheten och städade toaletten och skrubbade badkaret. Jag vet inte varför. Eller jo, för att jag fick ryck på att det var så stökigt kanske. Troligtvis var det därför. Men det är inte så normalt att göra det 9 på kvällen på en lördag. Men så är jag. Så nu är det gjort och det känns skönt. Klockan är nu 9:15. Jag är ganska trött. Imorgon så fyller faktiskt min pojkvän år. Så då är det kalas hemma hos honom. Så jag ska dit. Det börjar klockan 3, men jag ska nog dit tidigare tror jag. Så det är det som händer imorgon. Och ja. Vi hörs. God morgon. Eller god morgon. Klockan är 11. Alltså jag måste sluta att sova. Jag måste sluta sova så här länge. För jag börjar skolan på tisdag. Och det kommer inte bli så kul då. Men whatevs. Nu så ska jag hoppa in i duschen. Och göra mig ordning för Oskars kalas idag. Han fyller år idag som sagt. Så ja. Vi ska fira han helt enkelt. Så himla gulligt. Min katt låg med mig i sängen hela natten, det brukar hon göra. Men hon låg uppe på min kudde. Det var jättegulligt. Alltså jag la upp det på Snapchat. Om ni följer med på Snapchat så kommer ni ha sett det. Men hon var så söt. Hon låg liksom här hos mig hela natten. Och det var jättegulligt. Ja, nu ska jag duscha. Så vi hörs igen sen. Nu ska jag sminka mig och jag ser jätterolig ut för som vanligt har jag min handduk runt halsen och så har jag håret i handduken. Ja, så nu ska jag sminka mig inför kalaset. Och jag tittar på Charlottas bra uttal. Jag kollar på Charlottas No Mirror Makeup. Alltså varför kan jag inte prata? No Mirror Makeup Challenge just nu. Och sen ska jag kolla vidare på lite andra videos. Samtidigt som jag sminkar mig och klockan 1 kommer Oskar och hämta mig. Klockan är strax efter 12 nu så det blir perfekt. Så nu har jag gjort mig i ordning inför kalaset. Oj, jag ska pausa videon. Ja, som sagt, jag är färdigfixad nu och jag är väl inte helt nöjd med hur jag ser ut. För ingenting vill samarbeta. Sminket vill inte samarbeta och håret, nej. Det behöver egentligen plattas också men jag orkar inte och jag vill inte slita på det för mycket. Så det får vara så här, det får duga. Det fick bli en liten utåtbakad fläta här också i luggen. Och så fick jag ta en sidbena. Alltså ser ni mitt smink eller? Det blir inte alls bra idag. Men, whatever. Oskar borde komma när som helst och hämta mig för klockan är 1 nu. Och han skulle hämta mig klockan 1. Kalaset börjar inte förrän klockan 3. Men jag ska vara där lite innan och så hjälpa till kanske. Jag kommer inte filma på kalaset för det är Oskars släkt liksom. Jag känner inte riktigt att nej. Så vi hörs igen när jag kommer hem helt enkelt. Men jag kan visa vad jag har på mig för någonting. Jag har väldigt smutsig spegel nu. Men ja, jag har på mig ett par jeans ifrån H&M. Bara vanliga blå jeans. Och sen så har jag denna nya toppen ifrån Vila. Som jag visar i min senaste haul-video. Köpte den på Nelly. Supersöt och skön. Flowy. Och ja. Så här fick det bli helt enkelt. Det kommer nog bli ganska kallt. För det är typ 10 minus ute och massa snö. Men det får duga. Ja, men vi hörs igen när jag kommer hem igen ikväll helt enkelt. Så. Hej igen allihopa. Nu har jag kommit hem från kalaset. Klockan är 6. Mamma och pappa skjutsade precis hem mig. De var också på Oskars kalas. Och det var jättetrevligt där idag. Så ja,
rolig aktivitet på en söndag helt enkelt. Så mamma och pappa har som sagt skjutsat hem mig och så hämtade de också upp katten. Så nu har jag ingen mysig katt som sover med mig längre om nätterna. Sorgligt. Ni är säkert jättemånga nya som undrar varför jag har en katt bara ibland. Men det är för att det är mina föräldrars katt. Men vi har lite delad vårdnad kan man säga. För att mamma och pappa de har ett eget företag. Och med det företaget så reser de väldigt mycket. Oj, min röst. Så reser de väldigt mycket och då behöver de ha någon som kan ta hand om katten helt enkelt. Och jag ställer mer än gärna upp för jag älskar lilla gumman. Ja. Hon kom ju till oss när jag bodde hemma liksom. Hon var så här vildkatt typ som kom och krafsade på rutan till uterummet. Hon var jättesöt. Så vi har haft henne sedan typ 2010 tror jag, eller 2009. Jag är säker. Så hon är ju väldigt mycket min katt också. Så därför har jag henne ibland. Och jag tycker jättemycket om det. Jag älskar att ha djur. Jag vill ha jag vill ha djur. Jag vill ha en hund helst. Men nej. Nu är det alltså söndag kväll. Och jag börjar inte skolan imorgon, men jag börjar på tisdag. Då börjar min 4:e termin på förskollärarutbildningen. Och ja, det ska ju bli kul. Men imorgon så ska jag faktiskt vara med Lina, min bästa kompis. Hon har äntligen kommit hem från Thailand nu. Hon var ju som sagt i Oslo en termin nu och pluggade. Och sen åkte hon till Thailand med sin familj nu över jul och nyår och allt sånt. Och nu kommer hon äntligen hem imorgon. Så att äntligen är hon hemma igen i Sverige för gott. Eller för gott vet jag inte, men hon är hemma for reals nu liksom. Och det ska bli så kul att vara med henne imorgon. Så vi ska träffas vid lunch eller någonting och ja, vet inte riktigt vad vi ska göra. Vi ska väl mest catcha upp typ. Jag ser jättemycket fram emot i alla fall. Men nu resten av kvällen så ska jag bara ta det lugnt. Jag ska planera lite outfits inför veckan. Jag gillar att lägga fram liksom, eller bestämma outfits inför skolveckan så att det är gjort. Och jag ska redigera lite videos tror jag också. För jag spelade ju in en hel del videos igår som ni vet. Så ja, nu ska jag tvätta mitt ansikte också bara. Och sen ska jag sätta mig vid datorn. Så vi hörs igen lite senare. Hej allihopa! Det är måndag nu och jag glömde att avsluta helgvloggen igår. Så jag får göra det nu. Ja, det blev ju inte världens roligaste helgvlogg, men jag orkar inte be om ursäkt för det. För det får bli som det blir helt enkelt. Och antingen gillar ni det eller så gör ni det inte. Men jag hoppas att nästa helgvlogg blir lite roligare. Jag ska inte... om 2 helger ska jag göra någonting roligt. Så då ska jag definitivt helgvlogga. Och ja, jag har inte så mycket mer att säga. Jag måste bara nämna att jag ska nu iväg och träffa Lina. Hon har landat nu, hon kom hem från Thailand idag. Så jag ska hänga med henne idag och det ska bli jättemysigt och kul att äntligen få träffa henne igen. Så ja, nu vet ni det. Men ja, det var allting för denna vloggen. Ni får ha det så jättebra så syns vi i nästa video. Hejdå!